På Odenplan har Stefan och Mallan fått ett anrop från en annan patrull som behöver hjälp med en mycket aggressiv man. De hjälps åt att föra mannen bort från plattformen, men på vägen upp mot biljetthallen försöker han slita sig loss. Hörru! Bete dig! Sluta nu! Ja, men bete dig då, hörru! Tillsammans försöker ordningsvakterna få kontroll över mannen, men han fortsätter vara mycket aggressiv. Varför lyssnar du inte för? Hörru, skärp dig nu. Lyssna på mig nu. Du håller dig lugn och sansad hela tiden. Gör ingen motstånd. Nej. Lovar du det? Absolut. Varför ler du för? Varför? Jag ja. I slutet så lyckas vi få på honom handfängsel och transportera honom vidare. Sätt dig ner! Mannen är under kontroll, men visar inga tecken på att lugna ner sig, utan fortsätter att trotsa ordningsvakterna. Vad är det med er, vuxen människa? Va? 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 Lyssna på ordningsvakterna. Men stå inte och sniffa din skjut dem i mitt ansikte. Prata inte på det sättet. Man andas inte din illa skjut dem i mitt ansikte. Och då pratar jag om karma. Jag går inte att prata med honom. Dagligen så möter vi på personer som har väldigt stora åsikter om oss ordningsvakter överlag. Och den här personen hade ju väldigt svårigheter gentemot de här två kollegorna. Det blir en väldigt jobbig situation att hålla humöret uppe. Så därför väljer jag och min kollega att faktiskt bryta in. Hör du, varför ska du ha sån attityd? Varför kan du inte vara som en normal människa och prata på ett bra sätt? Jag är konstnär. Men vad har det med det här att göra? Du kan ju uppenbarligen inte bete dig bland folk, eller hur? Det är ju därför du sitter här. Jag har utställning ikväll. Ja. Om du nu har... Ja, jag har... För att du inte kan bete dig. Det är löjligt. Nej. Men varför har jag dem på mig ens? Du har gjort ett kraftigt motstånd. Ta bort dem här nu. Nej, det spelar ingen roll vad du säger. Ta bort dem här. Ska du lugna ner dig då? Men om ni inte har med mig så kommer ni att ställa alltså, någonting. Du har ju hotat oss precis. Nej, men nu ska du inte ha en handfängsla på dig. Vad?